Veckans trissvinnare skrapade hem hela 500 000 kronor. Men det var inte bara det som fångade tittarnas uppmärksamhet under Nyhetsmorgon under söndagen. Trissvinnaren Arthur berättar nämligen för programledaren Ebba von Sydow att det är en pojke i hennes mage. Ebba, som själv inte har tagit reda på könet, skrattar och går vidare i sändningen.